Jag heter Alexandra Larsson och är major i flygvapnet och jobbar i Försvarsmakten till vardags. Men bara några veckor till, sen kommer jag att bli civil och jobba i Combitech. Jag har varit del av kampen för transpersoners rättigheter under nästan 20 år. Bland annat inom RFSL och inom föreningen HOP som är Försvarsmaktens HBTQ-nätverk. Om man har lyssnat på föredragshållarna här idag så är det ju många som har väldigt långa perspektiv. Men när det gäller din kamp och den rörelsen så har det hänt väldigt mycket fast på bara några decennier. Vad säger du om de senaste 20-30 åren? Nej, men det har ju skett en fantastisk utveckling sedan jag kom ut. Då fanns inte ens begreppen allmänt känt. Det fanns nästan inga förebilder. Och idag har vi en situation där transpersoner finns inom media, kulturliv, som jag inom Försvarsmakten och på en mängd olika platser. Så det är ju otroligt annorlunda på det viset. Och även så har ju också det hänt mycket på lagstiftningsområdet i och med att vi fick bort tvångssteriliseringarna 2012. Vad är det viktigaste som du hoppas att folk ska ta med sig från ditt föredrag? Jag hoppas att man tar med sig känslan av att det faktiskt går att förändra saker som har även med lagar och regler att göra. Att det faktiskt finns en möjlighet att ta de enskilda erfarenheterna och göra något gemensamt av det, att göra politik av det. Och att det går att påverka även rikspolitik. Haken är att det tar lång tid, så tålamod är verkligen en dygd i det här fallet.